Ja, vad ska man säga? Fantastiskt. Det säger ju jämt, men det kan vi säga flera gånger. För det är fantastiskt. Det är storslaget. Det är helt otroligt att få uppleva det här tillsammans med er. Det är en händelseutveckling som, ja, människan har aldrig varit med om det här förut. Det är ett paradigmskifte i det förestående av, ja, tektoniska proportioner skulle man kunna säga, om man vill vara lite geologisk. Men hur som helst, vi skriver den 27 april 2022. Och minsann, det är piglördag. Vojna. Fantastiskt är också naturligtvis. Och på onsdagar, då är det som alltid dags för ett onsdagsmys. Ja, vad ska vi säga? Det här handlar om folkbildning. Det här handlar om jordens genom tiderna största stingoperation. Det handlar om den amerikanske residenten som inte är någon president utan sitter där på orättmätig grund. Eller sitter och sitter, men ja, hur som helst. Får klä skott för en massa saker i alla fall. Och det här beror på att det här är det största folkbildningsprojektet i mänsklighetens historia. Det är ett antal intressenter som koordinerar sin verksamhet för att motverka den här hegemonin som den djupa staten utgör i det moderna samhället. Det är fantastiskt. Och som vanligt, ni ska ha det största av tack. Det absolut största av tack för det ni gör. Tack för bidrag på och gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Och som alltid vill vi slå slag för vår lilla poddserie där, Free People's Movement på YouTube. Och det går ju också det fantastiskt. Och vi kan väl säga så här, det kommer att börja gå så mycket bättre nu inom kort. Det är också helt fantastiskt. Och det i sin tur har att göra med den senaste utvecklingen den här veckan. Det har att göra med Twitter. En av de stora plattformarna. Inte den största, men tillräckligt stor. Det har att göra med Donald Trumps Truth Social. Det har att göra med yttrandefriheten. Det har att göra med botfarmar. Ja, bottarna, ja. Det har att göra med algoritmer. När det inte går att kontrollera. Jallar, honor, kattla, luren eller the bullhorn. Ja, då är det som det är. Det har vi sagt lite i mjugg. Den dagen vi har ett fritt internet, då blir det fan ta mig inte så roligt för det här sketna etablissemanget. Då kommer den här skocken byfånar med sina själsliga åthäver att finnas i stående på en mycket, mycket kall och otrevlig plats inuti sig själva. Var så säkra. Och vi är väldigt nära den platsen nu. Så är det också. Och vad kommer då i spåren på det här egentligen? Det kommer en massa defaitister. Oj, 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 oj. Det är Vanguard. Det är BlackRock. Det är Morgan Stanley. Ja, det är ju det. Vad gäller de tre i alla fall så är det helt säkert att de håller på med finansiella transaktioner och kanske till och med har haft med teknikbörsen Nasdaq att göra. Och det kan ju vara så att de har fallit lite för frestelsen där. Det här med marginalen på
köp- och säljordrar där. Det är ju den som kontrollerar marknadsplatsen. Han har ju alltid en del av marginalutrymmet till sitt eget förfogande. Och är det rätt så substantiella belopp eller stor omfattning på de här köp och säljen, ja, då kan det bli som det blir, ja. Det kan ha varit ett metodval man har använt som har producerat en annan tech-miljardär kanske. Skulle kunna vara så. Kan det vara. Faktiskt. Det ska vi nog inte utesluta i den delen. Inte det minsta faktiskt. Och ja, ni känner ju till det här med Alibaba till exempel, Jack Ma och de här. Det är nästan som man misstänker så här lite när man kommit lite längre fram i utvecklingen. Kan det där möjligtvis ha varit liksom regisserat eller riggat av samma konstiga valutaregim som går igen gång efter gång efter gång? Ja, kan det vara kanske. Kanske den här valutaregimen har hållhaka på de här i och med det. Den typen av hållhaka skulle ju vara förödande om de kom ut, eller kanske inte. Jo, det kanske var något. Ja, men om det är så, då vore det ju förnämligt att kontrollera den här regimen då. Har de något starkt medel för att utöva den här kontrollen, så kanske man skulle kunna använda den av själv då, om man vill göra det. Jag tror att amerikanska utrikesdepartementet eller justitiedepartementet har tänkt på den detaljen. Lite mer än alla de här jävla defaitisterna som dyker upp nu alltså. Det är ju ett helt otroligt latch och trollpakt det också. Ja. Men som sagt, ett stort tack också till den del av alternativrörelsen som faktiskt gör någonting för att föra det här framåt nu på sakliga grunder istället. Alla de här som defaitistar sig lite sådär. Det verkar konstigt. Fast de hoppas givetvis på att det ska gå bra. De är visserligen inte villiga att ha argument för det här i sak, som till exempel detaljer med att BlackRock och Vanguard och Morgan Stanley, de står sig ganska slätt. Ja. Några andra som står sig ganska slätt, det är ju EU-kommissionen där. Det är ju liksom ingen, ja, det är inget vinnarhål riktigt. Och EU-kommissionen kommer att förbjuda Twitter i hela EU om bolaget under den nya ägaren Elon Musk börjar tillåta yttrandefrihet på plattformen. 6% av omsättningen i böter. Och om de framhörda är det ett förbud att verka i Europa, säger då ansvarig kommissionär i saken. Och jag vet inte, ska man ta det på allvar? Och hur stänger man av det där? Vem är det som bestämmer egentligen? Nu har vi kommit så långt i den här spelprocessen att de börjar ta till sådana överord. Och förväntar sig att bli tagna på allvar sen, att betrakta det som seriösa. Ja, det är klart att det finns ju en och annan ledsen själ nu. Det gör det ju förvisso. Alltså, men frågan är väl hur vi ska förhålla oss till det där egentligen som människor och individer. Är det här någonting av godo som de här håller på med? Låter det här seriöst alltså? EU-kommissionen kommer att förbjuda Twitter hela EU om bolaget under nya ägaren Elon Musk börjar tillåta yttrandefrihet på plattformen. Jag är inte säker på att det är ens med, så att säga, ja, en ganska frimodig tolkning går att tolka till något bra alltså. De flesta borde förstå att det där är väl ändå inte så lyckat. Och rent utav kan man säga så här, det där är så jävla misslyckat så nu borde till och med en eller annan trögfattad defaitist åtminstone ha, ja, var lite det skulle vara smakfullt alltså, man taggar ner det där lite. Det verkar mest, ja, vad ska jag säga. Men kom gärna med argumenten i sak för varför. Men ta gärna argument också då emot. Det är ju så. Och i övrigt så kan man väl, ja, jag i alla fall förvånas lite över de här. Det finns sådana här mejllistor då med, ja, vad ska vi kalla det för, mer eller mindre framträdande figurer inom ramen för alternativrörelsen. Och
Man ska väl inte vara liksom elak på det viset, men jag i alla fall tycker det är anmärkningsvärt, alltså, det tycker jag. Det här med de här analyserna man gör. Jag vet inte vad syftet med det där är egentligen. Är det på något vis otydligt vad det är vi ser framför oss? Och de här olika militära analyserna som folk håller sig med. Ja. Det är ju märkligt. Mm. Och man undrar ju liksom, några av de här människorna är ju i alla fall inte i tonåren, de är ju lite äldre, alltså de har förmodligen någon form av militär bakgrund, åtminstone i form av en värnplikt eller sådär. Och har väl haft någonting med en ABC-tjänst att göra sådär, men jag vet inte, konstigt det där alltså. Framhärdar ändå på något vis. Och det viktiga är att vi enas liksom. Det är inte riktigt klart om man ska enas runt, men vi ska enas liksom. Sådär. Ja. Mm. Ja, jag vet inte. Och allt det här, de här kulisserna som finns. Jag tror någonstans att vi har klarat ut den delen, att det är faktiskt kosmetiska detaljer. Alltså det är kosmetik alltså, för att dölja det faktumet att det ekonomiska skicket, eller vad man ska kalla det för då i det här, det valutafinansiella systemet, det är skuldmättade, det måste döljas. Vi har tagit upp det här med att göra liksom, vad är valutan egentligen fotad på då, grundad på, vad bygger den på, vad är liksom, ja, det intrinsiska värdet för något, alltså vad är det för någonting, alltså vad är inneboende värdet, ja, det är enskilt kontrollerad räntebelastad skuld och det reser ett tillväxtkrav, det måste hela tiden skapas mer pengar för att försörja räntekostnaden som ackumuleras. Det här är ju inte exakt skitsvårt alltså vid det här laget, och ni känner ju till det här, och lika förbannat så verkar det på något vis som att det är inte bara bisaker, utan det är fan inte ens kvartsjära saker. Det är långt ner på kedjan som ändå får ett oerhört stort fokus här. Det kommer det här så egentligen om man ser det på det viset. Det är inte enklare att ta tag i de här grejerna som skapar problemen först i första skedet. Om man vill rätta till det här. Man sätter ju liksom inte, ja, plåster på magsår och sådär. Även småbarn börjar förstå att det där är nog inget bra. Det är något tokigt med allt det här, helt enkelt. Jättekonstigt, helt enkelt. Men som sagt, det här med Elon Musks förvärv, alltså. Ja, det där är konstigt, alltså. Det här med DARPA. Ja, vi kommer ju tillbaka till det. Det här med yttrandefriheten, ja, den är livsfarlig, alltså. Det är de jätterädda för, alltså. Måste man ju som, ja. Det är ju tråkigt för dem, måste man väl säga. Och jag tror någonstans att rätt många av de här börjar ju liksom känna att det verkar vara värdelöst att vara kvar på den här båten. På något vis. Och tänker kanske att, ja, hur ska man komma ur det här då? Och då är det där, då får man hoppa för mycket på dem. Men de här som fortfarande så att säga aktivt matar på i den ändan. Och som sagt, det är ju mycket bottar alltså. Och om Elon Musk vill ta bort alla bottarna och kanske rent av se till att öka ansvaret för dem som uttrycker sig på nätet. Då för att öka ansvaret på nätet, då är det ju svårt det här med anonymiteten. Det är ju en riktigt gammal käppest för undertecknad i alla fall. Det kan jag säga. Och ja, det var så viktigt redan för ungefär 20 år sedan. Det var ju redan på 90-talet också för övrigt sådär. Så. Och ja, jag gjorde min första politiska insats där på 90-talet samman med Svenska Styrkelseförbundets årsmöte en gång. Och en rätt så fifflande, korrumperade, ja, generalsekreterare skulle man kunna säga. Han hette naturligtvis Bull i efternamn också. Sådär. Och han hade varit runt i massa specialidrottsförbund. Och, ja. För överhuvudtaget så cirkulerar ett antal sådana här generalsekreterarfigurer då. Ja. Ja, en annan som hette Torstensson och så vidare. Så det var sköna lirare alltså, men det var en annan tid helt enkelt. Och han var inte så där jävla lyckad. Det var liksom förskingring och det handlade om helt enkelt sådär.
Ja, hur som helst, det brinner i knutarna i de här sammanhangen nu, och det säger väl det mesta när man visar upp det här. Det kanske ger lite, så att säga, ja, legitimitet åt det här argumentet. Vi sagt att det där verkar inte vara en helt lyckad struktur och organisation i sin nuvarande form och tappning. Samtidigt som vi lika fullt måste ha någon form av överstatliga strukturer, men inte på det viset att det ska inkräkta i respektive länders verksamhet. Det ska bara, så att säga, vara en kontroll för att de här länderna inte börjar ägna sig åt ett så dåligt beteende att det i sig riskerar att drabba omvärlden. Det är ju där vi måste ha, så att säga, rågången, och den måste vi hålla klar i den meningen. Ja, förbjud alltså Twitter om yttrandefrihet börjar tillåtas. Jag vet inte, man skulle kunna tänka sig att varje vuxen människa skulle tycka att det här var väl, ja, inte så lyckat kanske. Men många har ju naturligtvis konstaterat jävla, ja, Elon Muskis liksom, som har sabbat vår situation liksom. Så han är ett svin och ska gnälla på Muskis istället, va? Ja, vad ska man säga? Det är ju som det är liksom. Ja, som sagt. Och det går ju, spelar ju ingen roll då om man, vad man gör i den delen heller. Därför att det här med Ericsson till exempel och den här kontrollen som amerikanska justitiedepartementet håller sig med och inte släpper på. Mm. Vad är det här egentligen? Vill man exponera? Vad sa Robert O'Brien egentligen? Han sa att det handlar om det svenska rättssystemet. Åklageriet har väl gjort så gott de har kunnat nu, så vet jag förstår det här med folkrättsbrott och såna här grejer. Jag kommer tillbaka till det också. Alltså. Ja. Som sagt, de här anonyma trollfarmerna, de är vad de är snart. Och det är ett minneblott. Och ja, som sagt, när en av plattformarna släpper, så då blir det svårt för de andra att hålla på helt enkelt. Mm. Det kommer att bli ett gycklarspel då bara av det där för deras vidkommande. Så det håller inte. Det räcker med att få hål på det här, så är det hål. Och nu är det hål på det viset. Vi kommer tillbaka till flera av anledningarna i det här också. Det här med att han är då en puppet i den meningen. Ja, det är som sagt, ja, man får tänka efter lite. Om det amerikanska justitiedepartementet gör det här medvetna om att residenten är resident. Om man har Ericsson där man har dem. Mm. Om man har haft dem där väldigt länge. Är det här egentligen någonting att diskutera om? Nej, det är ju inte det. I sak är det här intellektuellt stendött. Verkligen. Så är det. Jaha, SCB säger att det finns betydande reaktioner på räntebesked som väntas i det här. Och det vet inte jag. Det är klart att SCB har ju liksom ett mycket speciellt läge globalt sett i den här situationen vi befinner oss nu. Eller som världen befinner sig, och inte minst SCB själva i den meningen. Det är klart att det här kan inte vara så där jätteroligt. Och det är klart att nu får man väl dra på lite här. Ja. Och det är ju lite sådär speciellt alltså. Men Wallenberg har ju köpt ett nytt hus. Liksom en kulturanläggning där, som man odlar, som man kultiverar saker där. Ja. Med det fina namnet vi. För vi, det är faktiskt ett begrepp alltså som den svenska befolkningen identifierar sig själva med, och familjen Wallenberg. Det är vi verkligen. Mm. Folkligheten inkarnerar. Vi tillsammans i befolkningen. Ja, men lite roligt är det faktiskt ändå. Det får man ändå säga, det är den som har bestämt det där. Vem som fick betala, det var nog helt klart. Men ja, som sagt, det var ju trevligt. Jag tycker komiskt initiativ skulle man kunna säga. Ja, ja. Men som sagt, den här mekaniska kopplingen mellan affärsbankernas utlåning och så att säga, Riksbankens
ränta i EU. Ja. Det är vad det är liksom. Mm. Men annars ser ni det så här också. Den här ekonomin är ju upplåst något så ända in i helvete. Det är ju så. Och det är ju så att säga den här finansiella tillgångsprishyperinflationen som har stått för prisbildningen nu, alltså genom då att realekonomin stagnerar genom att den deflateras, alltså det rinner ur pengar där, räntekostnader så som försvinner in i den finansiella delen. Mm. Och så här kan man inte hålla på för alltid. Det går inte att ha hur stor finansiell belastning som helst på den reala ekonomin. Det går inte. Då havererar det. Mm. Och det går inte. Så är det bara. Så. Amen liksom. Ja, och det är klart att SEB måste väl då spela med i det här någonstans också. För det ska se liksom ut som någonting alltså. Och torsdagens räntebesked från Riksbanken väntas alltså resultera i betydande marknadsreaktioner. Oavsett om räntan höjs eller inte. Men vänta här nu, vad fan? Jaha. Bara att de lämnar besked alltså. Det väntas resultera i betydande marknadsreaktioner. Det är inte så att de där grejerna är alltså manipulerade på något vis. Alltså det är inte det det handlar om. Nej. Och det här med Nasdaq där, att man lägger liksom på, ja, så att säga, den här ordermarginalen då, att man alltid skär emellan i den då. Det, ja, man har ju liksom tillgång till marknadsplatsen och det är som köp och sälj i en kassaapparat, så har man då liksom, köper man och säljer samma sak då, sen så rör sig priset och så hinner man skära emellan där då. Men så skulle de aldrig göra. Nej, och det är inte så man har gjort när de här techmiljardärerna har slagit upp eller blommat upp så här i, som säga, i regimens trädgårdar eller kultiveringsanläggning, kanske man ska lite näbbigt säga idag sådär. Ja, som sagt. Ja, det är mysigt värre. Det här skulle jag vilja påstå. Och det här med ja, Netflix till exempel. Ja, det är en stor grej alltså. Och vad gör de här på Netflix egentligen ens? De oligarkar sig, höll på att säga, men det gör de inte. Men, eller kanske de gör det, jag vet inte. Mm. Det där är konstigt, de här valen av serier och filmer och produktionen. Och vi kommer ihåg det här med Borgen, senaste 9 avsnitten där som producerades på en fantastisk tid då. Ja, situationen med Grönland och det här, och man valde på Grönland att inte utvinna olja för att riskera miljön där i nordöstra delen. Det här var speciellt alltså. Mm. För det är ju trots allt så att mycket av, så att säga, den här fossila bränsleåtgången är ju annat än de här bilarna. Det är ju bara en liten del alltså det där. Och egentligen så skulle ju de här fartygstransporterna kunna fungera med de här alldeles nyligen uppfunna reaktorerna, de här små SMR va. Det där är konstigt, den nya tekniken som fanns på 50-talet redan, med den här båten Savanna. Ja, där var ju svenskar också med förresten, ja just det, och så var det, vi brukar ju tjata om det. Den gamla käpphäst är också, många gamla käpphästar kommer upp faktiskt. Det är lite speciellt, och praktiskt och bra, trevligt. Och någonstans hade man, jag ska inte säga förvänta sig, men i alla fall tyckt då att det hade varit smakfullt om de här defaitistrollen kanske inte riktigt hade samma negativa framtoning. Och om de nu väljer att ha det, så
kanske den typen av retorik borde underbyggas lite mer i sak, va? Inte bara att jag tror, jag känner och sådär. För man kan vara ärlig och säga så här, den där jävla, de här defaitistfasonerna kan man säga så här. Det är ju, ja, man kan säga enkelt alltså så här att människor i allmänhet till 100% faktiskt uttrycker sig utifrån sig själva och sina egna känslogrundande värderingar, alltså utifrån sin egen självbetraktelse. Hur skulle jag egentligen reagera i de här sammanhangen? Och när man inte kan föreställa sig att de här kunde, människorna som sitter vid rodet och sådär kanske faktiskt vill göra någonting bättre eller någon vill förbättra sig och sådär, då säger det vad det säger också i den meningen faktiskt. Så är det ju. Och det där är lite sådär udda faktiskt. Lika fullt som det är, eller så här att det är, även det här med ledarskap och sånt där, det är någonting som är, det är svårt för människor att ta till sig också fortfarande. Och det kommer vi krävas att många människor tar till sig det här lite bättre och försöker sätta sig in i vad ledarskap är för en. Och ledarskap, det är ju egentligen den raka funktionsmässiga motsatsen till maktutövning. Eller makt är alltså kraft att bryta motstånd. Och all den stund som man har misslyckats med ledarskapet, då kommer det att krävas makt. Och det är ju inte så där jävla lyckat. Och ibland så måste det naturligtvis vara så, eftersom en del framhärdar helt enkelt och tycker att de ska ha alla jordens tillgångar plus 5% och såna här grejer. Mm. Den här med Fabian-sagan som ni kommer ihåg. Ja, som sagt, det är ju tråkigt att konstatera att många är liksom, ja, rätt, alltså hårt benägna ska jag säga, så när vi kommer tillbaka. Det är så otroligt påtagligt de här sista dygnen nu, hur det här har så att säga svängt då. Och ja, man får nästan lust att påpeka i olika trådar och sådär att det speglar mest någonting som jag är inte helt säker på att du vill förmedla med det sätt som du faktiskt uttrycker det på, alltså kontextuellt. Det är ju lite så. Mm. Faktiskt. Och man får väl vara ärlig i den meningen och säga så här, det går inte på något annat sätt än man försöker göra det här rätt och riktigt från början. Det må ju vara så att vi inte kan ta alla steg på en gång. Det är ju fine alltså. Men vi måste i alla fall vara medvetna om var vi ska någonstans. Och det måste hållas i ljuset av verkligheten. Sen att vi inte kan ta för stora steg på en gång, det är liksom lite av en annan fråga i den meningen. Jaha. Och ja, som sagt, det är mycket som kommer att förändras och det kommer att gå väldigt fort nu. Allt snabbare skulle man till och med kunna säga. Och vi har ju det här med Ryssland och fruktansvärda mörda Putin och elaka ögonen och alla de här sakerna. Våldsamt avgörande grejer helt enkelt. Och som vi har sagt från början, antingen så är det väl så här då att Ryssland väljer att ljuga alltså i det här. Ja, och då är det väl också så att och egentligen har de ingenting att klaga på sakliga grunder, utan egentligen så är västvärlden lika fantastisk som vi alltid har fått lära oss i den här delen. Och vi har aldrig exploaterat någon annan världsdel i något som helst sammanhang. Whatsoever. Och som sagt, ett stort tack för att ni delar de här föreläsningarna här. Och det börjar ju bli rätt så, ska vi säga, lätt hysteriska siffror eller? Ja, men eller hur? Ja, det är väl inte så dåligt sådär när man, ja, över 90 000 får man säga. Det är ju helt okej på sådana här långa, ja, litanier. Det får man ju fan säga alltså. Hur som helst nu då, den ryska statsduman överväger att säga upp arrendet av Saima-kanalen där om Finland går med i NATO, uppger Ylle och citerar den ryska statsägda tidningen Izvestia. Den drygt 4 mil långa kanalen som förbinder sjön Saima i Finland med Östersjön går både genom Finland och Ryssland, och Finland hyr den ryska delen fram till 2062. Kanalen är i vanliga fall en del av Finlands viktigaste transportleder, alltså för framförallt
pappers- och träprodukter. Men efter krigsutbrottet i Ukraina har trafiken avstannat och transporterna går andra vägar för tillfället. Avtal som gjorts i goda tider och är förnuftiga i den meningen kan ses över när relationerna försämras. Det vore naturligt, kommenterar Dmitrij Novikov, vice ordförande i Dumas utskott för internationella frågor till Isvestia. Och som sagt, ja, om det var i optik i sammanhanget där då, eller? Detta med kanaler och båtar på tvären, NATO på tvären, kan ju kanske vara lite någonting i det här också. Som sagt, vi måste ju få människor att förstå det här. Vi måste ge en bild alltså, en vision, någonting som människor rent optiskt kan ta till sig. Det gäller att skapa en berättelse i det här som går att förmedla så att mottagandet leder vidare rent innehållsmässigt. Det är vad det här handlar om. Så att människor börjar att revidera sina egna känslogrundande värderingar. Och nu är det klart att när från SCBs sida basuneras ut att nu kommer det bli påtagliga reaktioner på räntebeskedet oavsett vad de säger. Ja, om de säger att ingenting liksom, så blir det ändå stora reaktioner. Ja, då kan man ju säga så här, då har man inte förstått hittills att det här verkar mer vara ett spel för galleriet. Det, då vet inte jag när det ska börja tränga igenom längre här, men då får vi väl ta ytterligare några varv runt julgranen och tro mig, jag fattar att vi ska det ändå, så jag var lite så, ja, det blir ju så. Men det går oerhört fort nu och väldigt många fler människor förstår det här än vad som ger sig till känna, och det är en rätt så stor grej att tänka på i det här alltså. Nu handlar det ju mycket där att många vet att de har fel alltså, men det blir för pinsamt fortfarande sådär. Och dessutom alltså, de vill ju gärna hålla kvar i sin innevarande situation. För de har kanske inte tillräcklig fantasi för att förstå vad det här egentligen måste utmynna i för någonting. Och det finns ju rätt mycket. Och när vi har sagt då, och ja, vi måste ju samarbeta, får man ju påstötningar då från en rad olika håll. Eller en massa hot också. Det är en oerhört mängd med hot nu. Och det må ju vara som det, och det vi pratade om förra gången i det här, men någonstans, ja, vad ska jag säga, det här med samarbetet alltså, och då vill de anföra, men vi kan inte liksom mobba hela statsförvaltningen. Vänta lite här nu alltså, den här svenska statsförvaltningen som infördes för 500 år sedan eller sådär alltså, och kallas för den svenska syndafloden ute i Europa, till exempel polackerna då. Bara för att folk inte ska bli sura som jobbar inom den förvaltningen då, så ska man inte säga som det är och kanske rent av behålla den där då. Den här statsförvaltningen förde med sig någonting, helt garanterat. Ett rättssystem. Jo då, som har ägnat att upprätthålla förutsättningarna för den här statsförvaltningens existens. Blir det ett rättssystem menat att främst gynna den svenska befolkningen? Eller? Det kanske inte blir det, nej. Det kanske inte blir det. Kanske det är någonting vi skulle tänka på lite mer i det här. Jag tror det faktiskt. Det kan vara så faktiskt. Ja. Jaha, och som sagt, trollen firar efter Muskis Twitterköp då. Och vad är egentligen värt mest alltså då? Pengar kontra informationsövertaget då. Och det kan man ju så att säga sammanfattat till det teknologiska informationsövertaget när det då gäller kommunikationen. Det är ju liksom en, ja, det kan man säga, en vattendelare i sammanhanget. Ja,
vill ha slappare innehållsmoderering alltså, eller Muskis där, och han har tidigare uttryckt sitt ogillande över det han ser som Twitters censur. Enligt de sociala medierna då, nuvarande reglerna på Twitter där, så kan vissa inlägg, exempelvis inlägg som sprider desinformation om covid-19, markeras som felaktiga eller vilseledande. Sajten har också stängt av vissa användare som hyllar eller uppviglar till våld alltså. Det främsta exemplet är hemsidans avstängning av USAs tidigare president Donald Trump. Han blev avstängd efter att ha glorifierat våld i samband med stormningen av Kapitolium. I efterhand har stormningen beskrivits som ett försök till statskupp då. Och Tesla-grundaren efterfrågar en mer avslappnad inställning till innehållsmoderering. Alla ska få höras, ingen ska censureras eller stängas av. Han har också sagt att han vill besegra bottarna och verifiera alla riktiga människor som använder plattformen. Och det här är alltså i Aftonbladet, och det är någon ny stjärna där som kommer till tals. Och vad ska vi säga i det egentligen? Det har vi redan sagt det mesta, men det är ju lite speciellt. Och en annan fråga som kommer upp här nu, det är det här konstiga med passen. Och nu har man visat, och det visar sig att man, inte nog med att man har då det här staketet då på Kungsträdgårdsgatan, är det väl, ja? Ursäkta. Och nu har man lyckats stava fel också i passen. Och varför är man då ända borta då vid Arsenalsgatan i det här? Varför är det det som är på bild? Vad är det här för någonting? Det är ju jättemycket konstigt med det här. Fanns det pass i början på 1900-talet? Varför fanns det inte det, om det inte fanns? Mm. Vad är de där till för egentligen? Ja, de är ju till för kontroll. De kontrolleras ju, så det är ju, de är till för att kontrolleras. Mm. Sådär alltså. Det där är lite märkligt, faktiskt. Det är det ju. Mm. Men det kan vara bra att tänka på lite grann om de här sakerna. Vad är det där för något egentligen? Och på SVT säger man alltså att det är mer än lovligt pinsamt att man inte kan stava rätt alltså. Och då har man då stavat fel på Nicka Lochta där. Mm. Det kan aldrig vara med flit. För att väcka den här frågan, resa frågan med de här passen egentligen, vad är det för någonting? Det kan inte vara. Det är omöjligt. Vi lär bli varse i det också. Och allting måste som sagt stämma i alla sammanhang. Vad sägs om då att passhandlingarna skulle kunna vara rättstavade? Det är ju lite sådär, va? Märkligt att det kan bli så. Mindre än att det var avsiktligt. Varför var det då avsiktligt? Mm. Det här med EU, vad var det för någonting? Det var fri rörlighet, va? Hur blev det med det nu då? Jaha, alltså det var inte så allvarligt då, eller? Man, vi struntar i det kanske. Så, eller? Och sen var det ju det viktiga också att man, ja, det var ju bra med EU för då, och euro, för då behövde man inte växla när man åkte utomlands. Det var inte det som var anledningen. Började det där liksom komma lite på skam kanske, eller nej? Det är fortfarande bra. Det är fantastiskt. Mm. Och nu tänker det här gänget då. Ja. Yttrandefriheten, det får inte komma. Nej, det är inte att tänka på. Nej, nej. Då vet vi. Överhögheten har talat, ja. Ja, ja, ja. Ja, det är lite sådär kanske. Och ja. Det är ju lite halvlöjligt kan man säga sådär. Och ja. Ja, som så här, någon drar till med det här då, att den som inte är fullständigt blåg kanske tvivlar på att Elon Musk drivs av sitt hjärtas godhet. Köpet av Twitter handlar förstås inte om att säkra yttrandefriheten, utan om att kontrollera megafonen alltså. Ja, så eftersom man inte kontrollerade megafonen redan innan då, så var Elon Musk tvungen att köpa Twitter för att börja kontrollera megafonen. För vi har haft väldigt spridd och bra
eller ett väldigt spritt och bra medieetablissemang så har vi haft, ja. Mm. Och det här med och de här som håller på och klagar, det, jag vet inte. Han Bezos där, har han någonting med Washington Post att göra det? Salzberg, har de någonting med New York Times att göra? Jag vet inte. Ericsson har ingenting med BBC att göra i alla fall. Det är helt säkert. Ja, då, ja men fine, då vet vi det alltså. Och det är bra att känna till det och komma ihåg det nu här. Och, ja, nu som sagt, nu jublar alla troll tycker man då när det har blivit så här. Jaha, och som sagt, jag, häromdagen så tog jag ju upp det här med ordnarna, va? Och det där är ju lite speciellt alltså, måste jag faktiskt säga att jag tycker, därför att det här är, blir ju lite sådär att, ja men, vad ska vi säga? Och ja, man har då i Dagens Nyheter idag faktiskt tagit fasta på myset senast, och det får man ju, ni har inte kanske hört så många andra i det här landet som har yttras i den saken, men det här har i alla fall Dagens Nyheter tagit fast av mig senast, och då vågar jag nästan påstå att det kan jag säga utan så att säga vara spydig och ironisk, va? Utan det verkar ju nästan löjeväckande här. Ja, ja, och det är ju naturligtvis, då slår de mynt av det jag påstod där, att det borde ju vara liksom serafimerorden i den meningen då. Man skriver alltså i Dagens Nyheter så här idag då: om allt går som planerat kommer staten snart att börja dela ut ordnar till svenskar som gjort viktiga insatser för landet. Detta är en text publicerad på Dagens Nyheter, alltså ledarreaktionen. Och ja, det mesta var inte bättre förr, men belöningssystemet verkar ha varit det. Fram till mitten av 70-talet kunde gemene man, nåja, få en utmärkelse inom det statliga ordensväsendet. Men i samband med 74 års regeringsform var det slut på festligheterna. Då pausades utdelande med några få undantag. Därför är det enda idag som kommer i fråga medlemmar i kungafamiljen samt utländska medborgare. Där det senare är en del av internationell praxis när stater byter saker med varandra. Och om det är dags att ändra på det, frågetecken, ja, det är det. Sverige har ett ordensväsende med anor från 1700-talet som bara väntar på att dammas av. I propositionen Modernt offentligt belöningssystem och de allmänna flaggdagarna föreslås ett omtag där ordnar börjar delas ut. Och för att uppmärksamma förtjänstfulla insatser inom det militära, svärdsorden och offentliga, då det är Nordstjärneorden, och privata, det är Vasaorden. Det är inte bara båten som heter Vasaorden, det finns en orden också. Sådär. Och den här sortens belöningssystem finns i många andra länder. Ja, vilket kanske låter lite fånigt, det vill säga hedersbetygelse till personer som har gjort saker utöver det som kan förväntas av dem. Ett utmärkt sätt för staten att erkänna och synliggöra människor som har bidragit med det lilla extra, och det kan ju vara så att människor som gör någonting för det större goda eller för det allmänna, alltså till, eller befolkningen i allmänhet, det skulle vara sånt som skulle så att säga bejakas och uppmuntras. Och det ska naturligtvis då inte finnas någon övre gräns. Det ska ju vara det finaste som landet har att förläna vederbörande som gör sådana saker. Det ska ju inte vara någonting annat. Det fattar liksom nästan vem som helst om man tänker efter lite här nu. Det ska ju liksom inte vara en, som jag sa förra gången, det ska inte vara en sporongmedalj och en klapp på huvudet från överheten. Så i helvete eller? Det är ju stendumt. Nu uttrycker jag mig lite mer återhållsamt i den meningen. Och nu känner jag att nu måste jag nog förtydliga det här. Alltså, för det var ingen som tyckte det var. Men det är ju naturligtvis viktigt i den delen. Och det här har ju faktiskt Dagens Nyheter fattat då någon konstig anledning. Vi har det nu kan vara för någonting då. Ja, men whatever liksom. Ja, och vad ska vi säga? Synliggöra med lilla extra som exempel på livräddning och vetenskapliga bedrifter, men spannet är tänkt vara brett och även inkludera civilsamhället, och man kan väl säga så här att i någon mening så står ju vi inför det största skiftet, det tektoniska socialpsykologiska skiftet som någonsin har funnits eller existerat. Och det kommer ju krävas enormt mycket av många människor. Och många människor är inte i det här läget spantade att klara sig själva. Och det här med ledarskap är vad det är i den meningen. Så är det bara.
Och kan man inte motivera varför man tycker det ena eller andra i de här sammanhangen, då får man ju faktiskt finna sig i att kanske inte bli betraktad som helt tillfyllest för uppgiften alltså. Sådär. Ja, och som det står i propositionen behöver staten bli bättre på att uppmärksamma insatser som är av stor betydelse. Och det kan man väl säga, om vi handlar om ett sånt här tektoniskt skifte, så kan man ju säga att det kommer finnas en rad olika så att säga, funktioner. Och jag kan ju säga att upplysning verkar ju inte vara den företeelsen som spelar den minsta rollen alltså i de här sammanhangen. Det kan man väl nästan säga. Det ligger lite i sakens egen natur att det handlar om att medvetandegöra det här som den djupa staten eller då Stockholmsbyråkratin, Stockholmsskolan och så vidare och befolkningen med sig i Stockholm så de faktiskt har gömt undan. Det är ju det, för att motverka förändringarna. Det är ju bara så. Och och i det sammanhanget har det nygamla ordensväsendet en självklar roll, även om ambitionen att alla ordnar ska vara likvärdiga sannolikt inte slår in. Serafimerorden, som enligt Nationalencyklopedin är Sveriges högsta orden, kommer icke blåblodiga svenskar även fortsättningsvis bara att kunna annat än att drömma om alltså. Och det är ju som jag säger, det är ju fan fullkomligt löjeväckande. Jag menar, kan väl ingen säga att kungen har gjort någonting för det här landet, värt namnet? Jag menar, det finns en hel historia bakom det här, det är ju inte ens nära. Eller vad sägs om några i det politiska etablissemanget, som inte heller kritiserar det här som håller på att hända och sker? Jag menar, befolkningen måste ju liksom någonstans få klart för sig att det är de som är själva kärnan i det här. Befolkningen är det som utgör det här landets kultur. Det är ju bara så. Och vad ska man säga? Samhället måste ge sitt högsta betyg till vad som har varit bäst för det allmänna. Det större goda. Det finns inget annat alltså. Och det kan inte finnas någonting ovanför det och om det ska vara seriöst. Såklart inte alltså. Och framförallt inte några sådana här av skitklisternas egna liksom varianter. Som går ut på att hålla det här jävla systemet på plats. Det här ska ju gå ut på befolkningens bästa hela tiden. Och då kan man inte hålla på det viset. Nej, det här går ut på som under senaste ett par hundra år där. Och då har det ju gått ut på Investors bästa till exempel då. Som ledande intresse för landsekonomi. Men är det riktigt riktigt? Jag tror inte det faktiskt. Det kan nog ingen fan påstå. Och sen då de här galjonsfigurerna eller sprättupparna då som eller springer runt och sprätter där då. Och har de gjort någonting för befolkningen då i den meningen? Och kom inte dragen med den här skiten att det sipprar neråt. Alltså, den mekaniska funktionen i det valutafinansiella systemet är vad den är. Och det blir inte, det sipprar inte neråt. Det är allt färre som blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Och det är ju själva fan att den diskussionen fortfarande ska behöva existera. Det fattar vem som helst. Att det är ju inte så. Vad är det för jävla dumheter? Vi hade inte kunnat göra bättre på något enda. Så det här var det bästa som kunde ske. Men fan alltså. Eller hur? Vi har inte startat konflikter. Vi har inte hållit på med att droga ner hela Kina och så vidare och så vidare och så vidare. Vi skrev inga opiumavtal efter opiumkrigen. Nej. Och vi förlängde inte de här 1907 heller. Nej, nej. Ingenting. Eller vi gjorde fan ingenting som befolkning. Vi hade inte en susning på den tiden utan att för den skulle vara på plats. För det var jag inte. Men så mycket kan vi konstatera att det var nog förmodligen inte så stora delar av befolkningen som hade en susning om vad det här handlade om. Så kan vi väl säga i alla fall. Och jag sa, som jag sa förra gången, alltså det blir som en jävla sporongmedalj. Alltså en sån här liten löjlig idrottsmedalj då. Alltså. Och en klapp på huvudet då från överheten. Och det är ju trevligt, eller hur? Det är ju inte förnedrande. Eller hur? Det är ju som helt sjukt. Vi befolkningen. Det är det riktigt roliga att man har varit tvingad av dem att köpa den här jävla anläggningen då. Som heter vi. Det är ju fantastiskt trevligt alltså.
tjusigt och fantastiskt fint. Men alltså, ja, vi. Jo, eller hur va? Vi och globalistfamiljen liksom. Ja, är det en, ja, sådär alltså. Mm. Ja. Jaha, vi ska alltså inte bara sänka det här etablissemanget, alltså nivåmässigt. Och plocka ner det där egentligen där hemma. Bland alla andra till exempel. Det ska inte vara särbehandling. Det ska inte vara en speciell behandling för några människor och någon annan för andra. Det ska inte vara så. Det är bara så. Det är ju direkt främmande och motsägande betraktelsen om att människor har, eller människors liv har lika värde. Och det är inte bara ett liv per människa, utan det är del av ett och ett halvt liv, eller 1,7 liv, och en del av bara 0,4 liv. Eller så. Men det är dumt, så man tror inte det är möjligt. Ja, och i det här sammanhanget då måste vi höja befolkningen. Alla ska ha möjligheten alltså. Och kliva upp. Det ska inte finnas högre utmärkelse för några. Vad är det för jävla dumheter? I den meningen. Jag menar, det är ju som gjort för att skapa en befolkningsmässig inställning eller ett mindset då av underdånighet. Kan det vara det som DN tog fasta på i det jag sa förra gången? Det kan vara så alltså. För det är helt självklart att man kan inte göra som, ja, var han sverigedemokrat eller socialdemokrat eller moderat, det kanske spelar mindre roll, men löjligt är det lika förbannat. Faktiskt. Det är så. Det är alltså. Ja. Som sagt. Vi måste premiera det här föregångsmannaskapet i den delen. Vad är det som är viktigt? Hur fan ska vi kunna få en gemensamhet? Ett samhälle? De här gemensamma värderingarna man pratar om, det enda som alla har gemensamt är att de tänker på sig själva främst. Och det blir inte mycket samhälle av det alltså. Det här med samhällsansvar, samhällskontraktet. Inom ramen för enskild vinstmaximering som ledande premiss för beteendet. Kan det bli dummare eller? Nej, det kan det inte. Det är så hål i huvudet så det saknar motstycke helt enkelt. Och hur kommer det sig att ingen tar upp det här? Vad beror det på? Det är ju helt självklar fundamenta. Egentligen. Och det vill man inte ta i. Vad kan det bero på? Sitter det någon liten gnidig typ där i alla fall alltså? Ja, men är det inte fantastiskt? Jo. Eller så jävla pinsamt så det liknar ingenting. Och det här med att människor inte tror att andra ser det. Men det är ju bedrövligt. Helt bedrövligt är det. Jaha, och annars så kan man säga så här också. Om vi inte reser oss upp i det här och kräver liksom att, vadå, landet ska dela ut så att säga, ja, en utmärkelse för att någon har gjort något för landet eller då befolkningen då i landet. Men då har vi liksom elitserien där som kan få någon, ja, och sen har vi alla andra. Eller vi kanske har till och med 17 olika grader. Ja. Och de längst ner, de får stå ut med polkagrisar och klapp på axeln liksom. Och det är ju det här att annars så blir ju det här någon form av, vad ska man säga, någon tävling om att få de här. Och det är ju inte det som är prylen i det här. Det här handlar ju om liksom, ja, vi enas kring en symbol att det här är det vi strävar efter gemensamt tillsammans. Det här är för befolkningens väl och ingenting annat. Det är ju liksom där vi måste få vår gemensamma grund och det vi enas kring i det här. Och all den stund den här filosofiska materialismen kommer in i rummet, då kan man säga att då går förståndet ut. Helt säkert. Ja, det är i alla fall lite komiskt att man tar upp det där och
vad ska man säga, det är ju många som är emot det här, det ska inte vara några ledare, det ska inte vara några lagar, det ska inte vara några regler och så vidare. Men jag vet inte, det där är ju liksom, det där är inte ens naivt, det är bara dumt. Bara dumt är det alltså. Människan kommer aldrig bli fullkomlig, det är helt säkert. Det kommer alltid finnas utrymme till förbättringar. Och det är möjligt att man tycker då liksom, ja, men då får man ta dem, då får de ta den smällen. Ja, men frågan är ju någonstans så här att, nu ska vi inte säga så här, den amerikanska konstitutionen är mer avancerad än vad lagstiftningen i det här landet är, absolut. Alltså det är en modernare modell då i alla fall. Det är i alla fall sken av att vara för befolkning, vara för befolkningens bästa, även om den i sig bygger på någon form av filosofisk materialism då. Det här med ägande och hej och hå liksom, i den meningen. Mm. Och det är enda garantin mot att det här inte blir korrumperat. Jaha. Ja, man kan ju säga så här också. Det har i alla fall gått att göra utav en rätt så bra kontroll under senaste årtiondet. Med hjälp av kvantumdatorer och internet. Det är helt säkert. Mm. Men som sagt, det går inte att ta det här i för stora steg. Men det kan ju också säga användas också till det allmännas bästa. Och då, naturligtvis är det ju många människor som säger då att nej, men då kommer bara bli korrumperade. Ja, visst. Men öppenhet och transparens är ett bra botemedel mot korruption. Man kan säga att det är det enda botemedlet. Och det är det enda som är den möjliga vägen framåt i det här. Annars står vi just nu vid den mest fantastiska av alla tidpunkter under människans historia. Aldrig har så få människor ägt så mycket på bekostnad av så många andra människor. Det är faktiskt så. Tillgångsmassan har aldrig någonsin varit mer snedfördelad. Så vad finns det att klaga på för alla filosofiska materialister? Svaret är ingenting. Det är bara att jubla. Det här är fantastiskt. Men verkligheten är inte den. Det där är en vanföreställning. Det är för dårarna och ingenting annat. Jaha, färgrevolutioner pratar man om när det gäller Kazakstan. Och så att säga, ja, Centralasien måste vara försiktig med inblandning av stormakter, säger Kinas då ÖB. Och den kinesiska försvarsministern har sagt att Peking motsätter sig utländska interventioner i Kazakstan och varnar för färgrevolutioner och gjort Soros-varianter, alltså Open Society-prylar. Och som lanseras under sken av protester samtidigt som man lovar att stödja landets ansträngningar och säkra nationell säkerhet. Efter ett möte med Kazakstans president Kasym Jomart Tokayev i Nur-Sultan på måndag hyllar försvarsminister Wei Fenghe de ljusa framtidsutsikter som bilaterala förbindelser erbjuder och berörde också hotet från utländsk inblandning. Kina motsätter sig bestämt att externa krafter medvetet anstiftar en färgrevolution i Kazakstan och stöder Kazakstan i att vidta effektiva åtgärder för att skydda nationell säkerhet och social stabilitet, sa Wei, som citeras av försvarsministeriet. Vi måste vara uppmärksamma på några stormakter som blandar sig i Centralasien och stör säkerheten i Centralasien. Även om ministern inte utvecklar det där så kommer hans kommentarer omkring 3 månader efter att massprotester blev ut i Kazakstan som till en följd, eller början då, utlöste av en höjning av bränslepriserna i det här. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Det var ju konstigt. Och då lade sig ryssarna i och sen drog sig ryssarna ur igen efter att ha städat av det där. Då. Det var ju konstigt. Alltså. Ja. Fredliga demonstrationer blev våldsamma under flera dagar i januari med minst 225 människor dödade under sammandrabbningar mellan säkerhetsstyrkor och tusentals fler skadades och arresterades. Oroligheterna föranledde en utplacering av den ryskledda organisationen för kollektiva säkerhetsfördrag, CSTO, som skickade in fredsbevarande styrkor på Tokayevs begäran och i slutändan bidrog till att stoppa våldet. Som svar på demonstranternas klagomål sparkade regeringen flera topptjänstemän och lovade en rad politiska och ekonomiska reformer inklusive återställande av de tidigare priskontrollerna på bränsle.
Presidenten hävdade att tiotusentals utlandstränade terrorister och banditer låg bakom upproret och hävdade att de syftade till att genomföra en kupp och uppdrag av en annan stat, även om man inte gav bevis för påståendet. Och det kanske inte var läge för det riktigt då. Alltså. Men vem som har hand om telefonen där och underrättstjänsterna, ja, och så vidare, det är, tror jag alla vet faktiskt. Så då. Vid den tiden sa Kinas utrikesminister Wang Li att protesterna drevs av tre onda krafter. Av extremismen, terrorismen och separatismen som erbjöd stöd från Peking och erbjöd stöd från Pekings säkerhetsstyrkor också. Och även om Kazakstan tillhör den Kina-ledda Shanghai Corporation Organization och förbehåller sig rätten att begära säkerhetshjälp från medlemsländerna, gjorde man inte det under januari-oroligheterna. Och som sagt, man ville ju lägga lågt vid det där, och det är klart att man hade ju någonstans då på känn att det här handlar ju om att flytta speltrycket någonstans. Och man kan väl säga så här, under januari-oroligheterna så, ja, vad ska man säga, alltså, det gäller ju att behålla handlingsfriheten då och inte låsa upp alla resurser. Och där kan man väl säga så här, att det där ser ju typiskt ut som en, någon form av diversionsmanöver, alltså att få till exempel Kina att reagera där. Och så länge Kina inte har reagerat så finns Kinas resurser kvar att använda, så att säga. Då är de disponibla. Men hade man låst upp dem där, hade det inte, där hade man ju, så att säga, det var ju ganska viktigt att inte det blev för mycket kraftsamling i Kazakstan när huvudscenariot alltså var Ukraina, där man skulle slå mot Donetsk och Lugansk i det här. Och dessutom hade en massa idéer om vad man skulle göra med innehållet i de här kemlabben. Ja, de där som ska ta sig in till Sverige. Eller till någon del kanske redan har tagit sig in till Sverige. Oklart hur det där förhåller sig, men det kommer vi tillbaka till också. Jaha, och WWF har kommit fram till att Sveriges utsläpp måste minska med 20% redan i år. Och det kan man ju tycka låter ju rejält. Alltså, de här svenska utsläppen, alltså 20% för Sverige ska uppfylla sin del av Parisavtalet, 1,5-gradsmål. Det visar en koldioxidbudget som Världsnaturfonden har tagit fram tillsammans med forskare på Uppsala universitet. Det där stället där det är större att tänka rätt än det är att tänka fritt, alltså. Ja, det handlar om en helt annan samhällsomställning än den som diskuteras idag, säger Isak Stoddard på Uppsala universitet. Mm. Att klimatomställningen ska ske rättvist är en kärna i såväl Parisavtalet som FNs klimatkonvention. Det innebär bland annat länder som historiskt sett har släppt ut mycket och som har goda förutsättningar att ställa om snabbt ska gå före och minska sina utsläpp tidigare och snabbare än fattigare länder. Alltså, för Sverige vidkommande innebär alltså en minskning på över 20% redan i år, och det visar den nya koldioxidbudgeten som Världsnaturfonden WWF har tagit fram tillsammans, och det är inte dugg korrumperad organisation skapad av prins Philip då. Ja. Tillsammans med professor Kevin Andersson kanske han heter bara på svenska, John F. Broderick och Isak Stoddard vid Uppsala universitet. Alltså, och koldioxidbudgeten visar att den återstående mängden koldioxid som kan släppas ut innan Parisavtalet 1,5-gradsmål överskrids och baseras på den senaste rapporten från FNs klimatpanel IPCC, de där sanningsenliga typerna. Alltså, förra året beräknade Carbon Brief att uppemot 89% av den totala koldioxidbudgeten sedan 1850 redan är använd. Alltså det här med att det dog en massa mammutar av värmeslag då på den tiden. De dog ut då. Ja. Och det berodde alltså på att människan redan då släppte ut så mycket koldioxid. Och är det med, vill ha sagt eller fattar de inte att, ja, klimatet varierar, antingen vi fanns på jorden eller inte. Det verkar jävligt konstigt. Och hur vet vi då att den här uppvärmningen som de påstår finns nu, inte? Hur vet vi att den är liksom, det är sina modeller. Ja, det är ungefär som covid alltså. Sådana modeller kanske. Eller som PCR-testet. Då skulle jag ju ljuga om någonting överhuvudtaget. Nej. Nej, det har alltid varit fina humanister där.
Jaha. WWF hoppas nu att Sverige ska anta en nationell koldioxidbudget som politiskt styrmedel och ja, vad ska man säga, budgeten visar att det som krävs är en helt annan samhällsomställning än den vi ser alltså i något industriellt land och för den delen hos någon part i debatten idag, säger då den här Stoddart i Dagens Nyheter. Om vi inte själva når våra åtaganden i Parisavtalet kan vi inte förvänta oss att andra länder gör det heller. Och om vi gör det då, och då kan vi förvänta oss att alla andra eller fler gör det, eller vadå? De skiter inte i Sverige, de tänker hellre, de svälter hellre alltså. Och ja, det är trovärdigt. Ja, och om de skiter i det som är oändligt mycket större än vad vi är, så spelar det vilken roll då? Mm. Är det här den bästa vägen att gå, tror jag? Ja, jag är inte säker på det faktiskt. Fast samtidigt så är det den bästa vägen att gå. För att få människor att vakna. Det här är så dumt. Så det är gjort för att människor ska vakna. Och ingenting annat. Jaha, och ja. DNA tidigare granskade de svenska klimatmålen och kunde då berätta att frågan om att skaffa en nationell koldioxidbudget var på agendan redan i anslutning till den processen som avslutades 2017 alltså. Och alla politiska partier har sina hjärtefrågor och till slut kommer man till ett avgörande när man får lyssna in och sy ihop en kompromiss med tillräckligt smaklig för att alla parter. Och då föll koldioxidbudget där, sa utredningshuvudsekreterare Stefan Nyström till DN vid den här tidpunkten då. Och jag vet inte, det här är ju liksom jättespeciellt alltså. WWF har valt att utgå från det IPCC-budgetalternativ som ger en 50% chans att klara 1,5-gradsmålet. För en större chans att nå målet krävs ännu större utsläppsminskningar. Ja, det kanske är bättre att hela mänskligheten dör ut. Så. Mm. För att rädda klimatet. Ja. Ja, man måste ju dra det till sin spets alltså. Ja. Och mänskligheten befinner sig sannolikt i det mest avgörande årtionde någonsin. Och det fanns sant i alla fall. I sin andra, men inte ur det perspektivet. I sin andra delrapport tidigare år konstaterade FNs klimatpanel IPCC att klimatförändringarna redan har lett till oåterkalleliga effekter. Alltså. Ja, så kan det vara. Men frågan är vad klimatförändringarna beror på. Och att det bara är början. Artutrotningen, dödliga extremväder och den redan svåra vattenbristen kommer att förvärras med ökande temperaturer. FNs generalsekreterare Antonio Guterres påpekade när rapporten kom mot världens politiska makthavare. Den avsägelse av ledarskap som sker är brottslig. Ja, vad fan ska man säga? Det är det här, man kan säga att det här är det helt patetiska alltså. När de här jävla politruckerna och det där gänget alltså. Egennyttans paladiner big time alltså. Sitter och pratar om ledarskap. Men helvete alltså. Och som sagt, vi kan slå ett slag för den här boken alltså, emot Gångklimmen ledaren fram. Alltså, den är ju några decennier före sin tid i den meningen. Och blev följaktligen vissling på... Ja, de hade ingen koll. De som läste igenom det där från förlagen, de fattade ingenting. Så det spelade ju ingen roll för dem naturligtvis. Så. Men som sagt, ledarskap är vad det är. Ja. Och som Guterres säger nu, har han inte sågat sig själv i foten förut så han trillade av, så gjorde han det nu i alla fall. Det är helt jävla säkert. Ja. Och antingen så ska vi satsa på mänskligheten eller också så vi satsa på någonting annat. Och då vet inte vi riktigt vad det ska vara liksom. Ska det vara klimatet då? Ja, men då är det väl lättare att alla tar liv av sig på en gång alltså. Är det inte det? Det är väl bara avfolka jorden då. Vilka är det som ska vara kvar då? Vem ska bestämma det och varför? På vilka grunder? Mm. Och så vidare och så vidare och så vidare. Men det här är lika hål i huvudet som de flesta andra sådana här resonemang man måste dra till för att folk ska kvickna till lite grann nu här. För det behövs alltså. Ja, ja. En stadig ekonomi. Ja, DNs tidigare granskningar har visat att Sverige är långt ifrån att klara klimatmålen som i sig är otillräckliga alltså. Och ja,
Och så kommer den här då. I förra veckan fick regeringen kraftig kritik för förslagen i vårbudgeten. Bland annat gällande satsningar som minskar kostnaden för fossila bränslen. Det här med fossila bränslen, var kom begreppet fossil in i det här någonstans? De här att det är dinosaurierna som blev de här kolvätena vi eldar upp då. Det är fossilt bränsle. Jaha. Eller har det varit språkvård här? Är det någon tanke bakom att kalla det här för fossilt? Det har ju väldigt lite med fossilt att göra på det viset i vart fall. Konstigt alltså. Det är konstigt. Ja. Vi saknar ett politiskt ledarskap i klimatfrågan. Klimat- och naturkrisen kommer att behöva omfattande investeringar. Vissa åtgärder i budgeten innebär i praktiken att man låser fast människor i ett fossilberoende. Fossilberoende? Jag menar, om man inte ens har gjort sig omaket, ungefär som det med passen. De har inte ens gjort sig omaket att korrekturläsa i det jävla passet, eller? Ja, så det kanske de har ändå. Då är det något annat alltså. Ja, men här då, fossilberoende. Ja. Det ger en väldigt märklig signal om vad vi är på väg, säger Johanna Sandahl, ordförande för Naturskyddsföreningen, till DN då alltså. Jaha. Ja, men fantastiskt. Ja, då är det tur då att de här nya kärnkraftverken kommer då. För hur är det med den där farligheten då? För det är väl radioaktiviteten som är det farliga i alla fall. Eller har det slutat med det? Eller det är lite oklart det där verkar det som. Hur det egentligen ser ut och förhåller sig. Jag vet inte. Är det löjligt det här nu? Jag tror nästan det, va? Nu borde man kunna greppa det här, kan jag tycka. Ja. Och på tal om löjligt då. Avgörande sömntimmar, så orkar Zelensky. Och ja, som sagt, vi har ju sett lite grann i medierna om det här med Zelensky och hans göranden och låtande. Och det är ju inte utan att man får en känsla av att det är någon som har tänkt till lite här. Och det här är ju ingen nyhet då. Och man skulle kunna säga då att, och man kan ju dra liksom en analogi då till då, ja, storleksordningen då för sådär en 80 år sedan, eller kanske till och med då en 86 år sedan eller så kanske då, till och med. Och det här med rykten om droger då, de kanske inte blir så där mycket mindre av det här. Här försöker man då ge någon förklaring till att han pallar så här mycket då, som han gör då. Nu finns det ju en del mindre smickrande filmer på honom och sådär, men som sagt, att han är skådis, det är helt säkert. Och att han är vidtalad i sak, det är också helt säkert. Sen anledningen till att han gör som han gör, om det beror på stacklet, om det beror på något annat, det kan vi ju lämna det här. Han gör ju vad han gör i alla fall, och det skapar ju den optik som det ska skapa, och det får de opinionsbildningsmässiga effekter det ska få för att det här folkbildningsprojektet ska gå framåt på det viset. Men vi kan dra en liten historisk parallell då. Vi kan prata om den här Theodor Gilbert Morell, alltså även känd som Theo Morell då. En gammal sån här grej som jag höll på med jättemycket i början på 2000-talet och fick då jättemycket då såna här Hitlerromantiker på mig, för de gillade inte den här Theo Morell och hans dagbok då, hur mycket, för han hade antecknat hur mycket han drog i Adolf Hitler då. Och han hade en annan läkare först när han kom till makten där, och jag körde ju morfin i början, men sen gick de över till amfetamin sen då. I alla fall, Theo Morell, han föddes då 22 juli 1886 i Tremünzenberg, storhertigdömet i Hessen, kejsardömet Tyskland, och dog då 48 i Tegens i Bayern. Och en tysk urolog och läkemedelsentreprenör, han tillhörde en firma som heter IG Farben då, men har de glömt bort då på Wikipedia här. Det var ju lite konstigt alltså. Ja. Och han blev framförallt känd då som Adolf Hitlers livläkare då, från 36 till dagarna före Hitlers död 45. Han var redan i samtiden ifrågasatt för den omfattande medicineringen av Adolf Hitler med barbiturater och amfetamin, vilket tros ha varit en bidragande orsak till Hitlers dåliga hälsotillstånd under de sista levnadsåren. Men man kan ju lägga till också det att han stod ständigt på, han var bra josad alltså.
Och det var 14 olika preparat som gick i inte allt för blygsam omfattning, om vi säger som så. Alltså det, och där, det var ju därför den här larviga grejen med ja, när Donald Trump, han hade, fick roid rage då, och det fick Vladimir Putin också. Va? Det är liksom det här att det var inte bara, man hade tumorellan fattat för länge sedan. Alltså, så där, och så skulle man göra då liknelsen då till Adolf Hitler då, med både Donald Trump och med Vladimir Putin, men det väl kom aldrig så långt sådär, men det var ju tanken naturligtvis. Jaha, och ja, han blev då 33 medlem i NSDAP där då, praktiskt nog då, och tog under 1930-talet emot många kända konstnärer och politiker i sin mottagning på Kurfürstendamm, bland annat då Hitlers fotograf Heinrich Hoffmann. Hoffmann ordnade ett patientbesök hos Hitler på Berghof 36. Morell behandlade Hitlers mag- och tarmproblem framgångsrikt, och Hitler utnämnde honom därefter livläkare. Hitler omnämns konsekvent som patient A i Morells journaler. Hitler utnämnde Morell 38 till professor. Under andra världskriget köpte Morell läkemedelsfabriker i Hamburg och Olomouc, där han lät tillverka hormonpreparat, vitaminkoncentrat och ett luspulver, Russia. Ja, luspulvret var utvecklat av Morell själv för Wehrmacht. Men det var illa omtyckt bland soldaterna på grund av den starka lukten och det faktum att det var känsligt för lukten i fält, så att det sedermera kommer att ersättas med en konkurrerande produkt. Jag vet inte vad det var för avlösningsmedel kanske. Kanske man inte skriver heller av den anledningen. Man vet ju inte. Genom den tidvis stora efterfrågan under krigets första år blev Morell dock förmögen på försvarsleveranserna. Han köpte en lyxvilla som tidigare tillhörde den judiska bankiren Georg Solmsen på Schwanenwerder i Berlin, och hade även ett sommarhus i Henningsdorf samt en planerad bostad i Berchtesgaden också. Och ja, Morell behandlade Hitler med stort antal injektioner, vilket såg med stor skeptisk av andra läkare i Hitlers omgivning. Han såg som ansvar för Hitlers dåliga hälsa under hans sista levnadsår. Den tyske journalisten Ottmar Katz skriver i sin biografi om Morell, publicerat 82, alltså att Hitlers faktiska hälsotillstånd inte återges korrekt i andra källor. Den amerikanske psykiatriken och historikern Nassim Gaimi, expert på att undersöka samband mellan ledarskap och affektiva störningar, ser det som troligt att Hitler hade symptom på en bipolär sjukdom, vilket förvärrades genom Morells injektioner av barbiturat och amfetamin. Alltså, alternativt var följden av ett amfetaminberoende, tänker sig. Och det var naturligtvis ingen som... Nej, inte alls. Så att han liksom inte ens i den ändan, alltså. Det var ett beroende överallt, alltså. Det var, ja, sådär. Ja, ja. Men Morellan blev, ja, eller förblev under kriget vid Hitlers sida fram till 21 april då 45, då han överraskande ersattes med SS-läkaren Werner Hasse. Morell flögs ut ur Berlin och uppehöll sig på Bad Reichenhalls sjukhus i det amerikanska ockuperade Bayern under en tid, innan han 17 juli arresterades på Münchens Hauptbahnhof och därefter fängslades i interneringsläger i Dachau. Ja, Morell utreddes för krigsbrott och brott mot mänskligheten, men inga bevis framkom under utredningen. Morell lades in på sjukhus i Tegernsee i juni 47 för afasi och avled på sjukhuset följande år, alltså. Ja, och som sagt, har det någon gång funnits en statschef i Europa som inte har befunnit sig i herrans tukt och förmaning på det sättet? Ja, några få kanske, lite grann. Men det har ju gått som det har gått också. Det har inte gått så bra. Varför är det så? Eller är det, har den djupa staten kanske inte funnits på någon gång, eller? Ja. Hur som helst, avgörande sömtum i alla fall, så orkar Zelensky i Svenska Dagbladet. Man försöker motivera att han kan visst hålla på sig där, han pundar inte alls då. Och man kan säga så här, det är inte första gången det pundas i de sammanhangen, men det tror jag faktiskt de flesta börjar förstå nu. Det är lite så där här, alltså. Det är inte helt seriöst. Det naturliga ledarskapet, det är långt därifrån, alltså. Riktigt långt därifrån är det faktiskt. Jaha. Och ryska hoten mot Sverige, det är ett eko från baltstaterna, och det är klart att när träsket dräneras och jallarhornet har tagits då i som den form av Twitter, så återstår det bara en massa sån här trams i svanesång. Alltså den blir bara svagare och svagare, eller den börjar klinga bort där nu nästan. Det är pinsamt, alltså.
Och vad Ryssland skulle tjäna på att bete sig så illa mot sin omvärld överhuvudtaget. Vad vinner man på det liksom? Det får vi aldrig veta på något vis alltså. Utan det har liksom, det blir sådana här obskyra grejer som att han är maktgalen och obalanserad och fan och hans mormor liksom. Och värre än Hitler, han måste vara mer drogad än Hitler såklart. Alltså det måste han ju vara. Han måste vara så faktiskt. Ja. Och som sagt, mycket prenumerationer, följare och likes då bygger på de här bottarna som nu hänger lite löst till då. För koderna i det här då, de ägs av Elon Musk nu. Så. Ja, det är spännande det där. Kanske Twitter och Truth Social går att kombinera, man vet ju inte. Det med öppen källkod verkar vara någonting. Öppenhet och transparens är liksom det är lite speciellt faktiskt. Med botkontorna under avveckling och inga ändringar är möjliga på Twitter, så kommer läckor från Twitters personalmöte om att diskutera övertagandet av Elon Musk, som visar att chefer blir känslosamma och försöker hantera de kommande förändringarna. På tisdagen publicerade Projekt Veritas läckta ljudfiler då från två chefer, medan politiker rapporterade den tredje slets i kvalen då under måndagsmötet då. Och Elon Musk, han gjorde det klart offentligt att en stor del av anledningen till att han köpte plattformen var på grund av modereringspolicy och oenighet om hur man hanterar hälsan då. Kan Twitters marknadschef och chef för människor då, eller, Leslie Berland, höras i den här läckta ljudfilen. Det här sätter Twitter-tjänsten och Trust och Safety samt alla som bryr sig om hälsan på plattformen i en mycket svår position alltså. En minuts inspelning som delades av Projekt Veritas till Postmillennial på tisdagen innehåller också vd Parag Agrawals, som hade tagit över efter företagsgrundare Jack Dorsey i december. Alltså Jack Dorsey, han stödjer ju nu Elon Musk i det här. Jag tror att Twitter växer som tjänst, gör att fler människor kan använda produkten och få en bättre upplevelse, eftersom vi kan göra konversationen på Twitter säkrare, eftersom vi har byggt verktyg, processer för att människor ska kunna känna sig trygga och kontrollera sina upplevelser. Jag tror att det finns mycket arbete vi måste göra för att fortsätta göra det bättre, säger Agrawal. Bland annat innebär det mer eftertänksam måttlighet alltså. Ibland innebär det att göra saker enklare, ibland innebär det att man ändrar produktincitament för att kunna lösa problem genom produkter ibland istället för policyförändringar då. Ja, det låter ju inte så bra det här om de har någonting att dölja i historiskt. Och det verkar ju som att de har en hel del att dölja i det sammanhanget faktiskt. Och det visar sig att Dominion har manipulerat de här certifieringarna genom att de har ju haft ett eget sånt där avlönat certifieringsföretag. Det har ju inte varit några delstater som har gjort det där. Och det kommer fram nu. Ja, det blir ju bara bättre det här alltså. Som sagt, det blir problematiskt vad det lider i det här. Det tog det fan var oundvikligt alltså. Ja, och vad ska vi säga? Små kärnkraftverk lockar Vattenfall med frågetecknen finns alltså. Ja, det skulle bli för dyrt att uppgradera de här gamla i alla fall. Men en ny teknik med små modulära kärnkraftverk kan ju både billigare och mer lönsam elproduktion, hoppas nu energijätten. Ja, och hoppas på en lagändring i det här. Konstigt här nu, men det är tekniken som har funnits så länge som helst. Hur är det egentligen med den här radioaktiviteten? Egentligen alltså. Hur är det i Tjernobyl? Ja, då vet man inte riktigt. Jaha, och man har hittat en massa barn, sägs det då, i Ukraina och de här transplantationsoperationer för europeiska patienter, och det är naturligtvis ett moras med sådana här saker. För det är ju inte så att det är helt fritt från korruption i Ukraina alltså. Och precis som vi var inne på förra gången, de här vapensystemen som kommer, och sen de
Alltså om de här miliserna får välja rakt av, då säljer ju de dem rakt av och tar pengarna helt enkelt. Det är ju, de spelar ingen roll hur länge de där pengarna får de inte ihop liksom. Så hur trovärdigt är det ens? Ja, det är så säkert om det finns reguljära enheter som fortfarande har någon verksamhet igång. Ja, det får ju vi knappt veta alltså. Och det här kan ju som sagt dra ut ordentligt på tiden. Det kan ju finnas en hel del städarbete kvar att göra där nere. Faktiskt. Mm. Sådär. Och som sagt, familjen Wallenberg köper tillbaka Vi trädgårdar i Ockelbo. Och det är ju faktiskt lite speciellt alltså. Ja. Och frågan är ju vilken kakburk de här inte har haft fingrarna i egentligen. Och frågan är ju om omvärlden kanske har upptäckt det här nu. Det blir ju lite dråpligt då om man säger. Ja, det är ju som det är kort sagt. Det är häpnadsväckande mycket nu. Och i en telefonintervju säger Donald Trump att det här spioneriet som han blev utsatt för under presidentvalet 16 när han var president av Obama, Clinton och flera då, är förräderi och det ska straffas med dödsstraff då. För att få mänskligheten att förstå hur omfattande det här har varit och hur komplex den djupa statens system är i hela världen och hur många individer som är involverade i att förstöra delen av mänskligheten, så tar det tid att visa och få befolkningen, inte bara i USA, att förstå och se det här alltså. Men ja, det har liksom, det är ett stort folkbildningsprojekt alltså, inte så där jättelitet. Och det är därför som vi digitala soldater inkluderar oss då alltså. Som vi berättar sanningen på sociala medier genom att prata med människor, genom bloggar och demonstrationer och föreläsningar och ja, småpoddar och sådär som vi håller på med. Och det är ju den vägen vi får ha. Och nu kommer ju det här att ta en mycket större hastighet, en utvecklingshastighet alltså, när då Jallarhornet inte längre är någonting som den djupa staten förfogar över. I den utsträckningen. Nu sitter många jävligt löst till helt enkelt. Och ja, man kan på många håll känna de hårda vindarna blåser från de här okunniga och ointresserade människorna. Men, och vi blir kallade konspirationsteoretiker och ännu värre alltså. Men den totala sanningen är på väg att explodera i ansiktet på den djupa staten och alla de här sovande människorna. Så vem har kontrollen då egentligen i det här? Jo, det är alltså patrioterna, de som främst verkar för det egna landets befolkningsväl alltså. Men där får man ju också förstå så här att det är liksom inte okej att bara vara slö och korkad som den svenska befolkningen har varit och sen låta det växa fram ett rättssystem som skyddar då den djupa staten från straffansvar. Så går det ju inte. Det är som sagt det vi står för. Det handlar om det svenska rättssystemet. Precis som Robert O'Brien säger alltså. Det är bara det. Och det är bara genom det här är alltså lite kul för det här är Donald Trump som säger så här. Det är bara genom upplysning som du kan få människor att inse och förstå. Det kan ta tid men sanningen kommer alltid fram. Jag vet inte. Ja, så där, nu är inte jag säker på att han sitter och kollar på varje mys. Men ja. Ja, det är också så att det kan inte vara på så många andra sätt kan man säga också. Det blir lite enklare kanske. Och för att göra då lite, ja, vad ska man säga? Det är lite mer tydligt då, optiken i det här, så har man nu konstaterat då på Fox News då att Kinas opiumkrig och den amerikanska fentanylkrisen har, det utgör en viss analogi i det här alltså. Det var ju någonstans så där och hur Kina då marknadsför att det fanns amerikanska intressen inblandade, men och det kan man väl säga någonstans här att det får man nog ändå det här med Hongkong, Shanghai eller ja, HSBC alltså Hongkong Shanghai Banking Corporation alltså, ja, det var ju det, offshorebanken också i det här bootlegging där och så, ja, det här sitter ju ihop så där och det sitter ihop med massa annat också, men det behöver vi inte gå in på nu. Jaha, och det är många människor som inte kan se skogen för bara träd och när det kommer till vad som egentligen händer i vår omvärld just nu. Och det är ju det vi försöker förmedla här, alltså nya grepp, lite grann annan vinkel och så vidare hela tiden för att knyta ihop det här då. Och
det kan vi säga så här, det här som sker nu, det är ju inte så motståndet beter sig då om de så att säga stiger i makt. Så är det ju inte. Det här panikartade gnället och defaitisterna som dyker upp. Just det. Just att defaitisterna, det är ju som en... Ja. Nej. Nej. Det är liksom ormtunga där alltså. Mm. När Gandalf kommer in till The Odin. Ja. Mm. Ja, sådär. Och är det så att man har då tillräcklig kraft då i det här, då behöver man inte ljuga alltså. Ja. Och man behöver inte fuska i det här. Och nu är det slut med den delen alltså. Och om man är säker på sig själv, då får man ju ingen panik i det här. Vad är det för dumheter? Det är bara så alltså. Det är inget snack. Och ja. Som sagt. Ja, de beter sig som skadade djur nu då. Som är inträngda i hörn. Alltså det är därmed inte sagt att de är, inte är farliga. Det kan de ju vara. Men ja. De vet att det är som det är nu. Och många börjar ana att det kan ju aldrig ha gått hit hän. Alltså det där vi är nu. Med mindre. Än att det här lilla kontrolläventyret som amerikanska justitiedepartementet har över telefonbolaget Ericsson. Det finns mer i den säcken så att säga. Det är inte bara den lilla påsen, det finns en stor jävla säck i det här alltså. Mm. Och som sagt, BlackRock och Vanguard och de här. De har nog rätt mycket pengar på Nasdaq. Och de har ju blivit stora av en anledning. Mm. Och man får nästan utgå ifrån att... Ja... Det har hållits på ett tag helt enkelt. Och planeringen är bra mycket äldre än så. Kan vi säga. Jaha. Och ja... Man kan från... Ja, Motherboard visa då att... Facebook är svårt att hantera och kontrollera alla användardata som plattformens annonssystem samlar in. I samma rapport uppges problemet vara de öppna gränserna som Meta har byggt in i systemen nu alltså. Och det kanske är en tanke med det. Det kan det ju vara. Det kanske inte ska vara något jävla Meta. Det kanske ska vara nationella Facebook istället. Mm. Kan det vara så? Vad har de inte skrivit upp någon sån här... Eller gjorde de inte så här MOU eller Memorandum of Understanding där då? Han Pompo Dompo. Pompeo heter han. Just det. Ja. Hette en Clean Internet. Ja, just det. Så var det. Ja. Det var 150 länder typ. Där. Redan för några år sedan. Ja, just det. Så var det. Ja. Mm. Mm. Ah, ja, det är klart. Ja. Ah. Det här med GPRS och sådär alltså. Ah. Det där är konstigt. Mm. Ja. Och dubbelmoralen om krig får mig att tappa andan i Aftonbladet. Frida Stranne alltså. Och jag har hela mitt yrkesliv ägnat mig åt att studera USAs krig runt om i världen, suttit i arkiv och grävt fram dokument och intygar som intygar krigsbrott efter krigsbrott, intervjuat policyrådgivare som försvarar det här och pratat med veteraner som ifrågasätter de krig man var med om och del av då, liksom de ideal som de blivit ombedda att strida för. Jag har läst och hört om hur amerikanska soldater våldtagit kvinnor och torterat krigsfångar. Hur förbjudna vapen används i krig långt borta, hur man ödelagt sjukhus, kulturskatter och infrastruktur. Liksom hur man har råkat slå till mot bröllop och begravningar. Sånt som kallas för krigsbrott i alla krig utom de amerikanska. Då heter det indirekta eller kollaterala skador då. Hur är det med svensk moral egentligen?
Är vi delaktiga i sånt där alltså? Det är konstigt. Och de här telefongrejerna, alltså, när telekominfrastrukturkontrollen. Det där är mycket märkligt alltså. Varför har ingen sagt något? Ja, det kan ju antingen vara så att inte alls är som hon säger alltså. Eller också så är det som hon säger. Ursäkta mig. Ja, och då är det ju på något vis lite annat. Ja. Sådär. Jaha, sågar Kinas kontrakt med tunnelbanan, det är svårt att konkurrera, säger man då. Och på något vis vill man då göra gällande då att det är svårt för våra medlemmar att konkurrera med statsstöd. Man kan säga så här, det hade, ja, om de gör ett åtagande med clean cut så att säga, det här är vad vi står för, det här är vad vi gör alltså. Då är ju det liksom som det är. Och det kan ju liksom inte svenska byggsvängen. Det går ju inte. Det måste ju vara karolinska modellen alltså. Det måste vara wheeling dealing. Annars kollapsar ekonomin i det här. Är det här skitsvårt att förstå eller? Nej, det tror jag inte. Och som sagt. Jaha. Och ja. Det här med Kiev då. Och man river ner såna här gamla monument och så vidare. Verkar inte det här vara ett återkommande tema. Det är samma gäng hela tiden. Mm. Vilka, om vi tar då liksom de här gamla IG Farben-intressena då. Vilken sida slog de på i allt det här, i de här moderna grejerna? Vilken sida stod de på då tidigare? Vilken sida står de på nu? Och så vidare. Ja, det är svårt det här nu. Som sagt alltså. Ja. Det som gjordes då av Musk, det är ju så enkelt som det att han köpte alltså bevis mot etablissemanget i det här. Det är ju det, det är ju själva huvudsaken. Och nu kommer det bli rensningar i den delen. Så enkelt är det. Och då får väl då EU-kommissionen försöka stänga av Twitter i Europa. Och det är därför Hillary Clinton håller på som hon gör naturligtvis. Vad ska de göra? Vad ska en stackars flicka göra? Ja, det kan man fråga sig i det här läget. Jaha. Umeå universitet vägrar att svara på vad deras Ukraina-professor heter och bedriver forskning. Martin Stensö körde en liten ringsväng igår där och konstaterade väl att det här är inte alldeles lätt att utröna hur det här egentligen förhåller sig. Det verkar snarare skapa fler frågetecken än vad det skapar utropstecken helt enkelt. Och det kan man väl kanske tycka är lite anmärkningsvärt faktiskt. Mm. Och som sagt, gensaxen. Mm. Och att det fanns en professor redan inne på Umeå universitet alltså. Mm. Och Umeå universitet, hur är det där med ja, biokem grejer alltså, stridsmedel och så. Mm. Novichok liksom. Ja, det svenska åklageriet fanns ju inget lagrum då till stöd för åtal för brott mot folkrätten. Det verkar ju lite grann som det låter ju lite grann som det här med Theo Morell där va. Också. Det var de på vis riggade så. Hitler begick ju inga lagbrott i den meningen alltså. Nej. Gjorde han ju inte, han hade ändrat på lagen han ja. Han anpassade den på det. Han fick den jävla idén ifrån. Men kanske han fick från den liran som reformerade det tyska banksystemet där. Det är en av de grejerna som krävdes. Jag kommer ihåg det där med guldmyntfoten. Eller så här, ja, pund skapar inte guld i vart fall. Mm, reformationer som var där Kryger. Imperiet där, eller konglomeratet som måste bort. Ja, ja.
Ja, ja, det är ju lite sådär. Det händer lite helt enkelt sådär. Jaha, Ryssland stoppar gasen till Polen och Bulgarien igår kväll då. Och det är ju lite taskigt gjort kan man ju tycka. Men det ska väl dras som det ska dras nu helt enkelt. Mm. Återigen, spelordningen i det här. Vad kan det bli av det här? Ja, det ser mest ut som vi går med i NATO, ja. Och då är det i alla fall någon som har lovat att det ska bli konsekvenser för vederbörande. Mm. Så då kommer de ju kunna börja bullra med gott fog. De har ju sagt det liksom. De vill ju inte ha in NATO på första kvisten. Mm. Ja, men då så. Om det är det första vi gör då. Mm. Och sen har ju då... Ja... Underlivsporslin har ju problem med det här med kontantberäkningen. Alltså. Som skattemyndigheten körde förr. Alltså. Man hade haft för mycket tillgångsmassa tillväxt i förhållande till den uttagna lönen. Sådär. Mm. Man fick inte ha villa utan lån om man inte hade haft någon inkomst. Och sådär. Då blev de misstänksamma. Sådär. Ja. Det var lite annorlunda förr på det här. Ja, men nu i alla fall är det lite mer avancerat. Men i alla fall, nu, man gör ju en sån kontantberäkning givetvis. Alltså. Och det verkar som Joe Biden har räknat fel på ja, 5,2 miljarder, eller miljoner dollar. Alltså typ 50 miljoner spänn då. Det är lite för mycket i alla fall. Mm, hur gick det där till egentligen? Mm. Ja, det är ju konstigt. Mm. Och den här alltså, kollegan till sonen här som har varit i Vita huset. Vi tog upp det förra gången också i och för sig. Ja, i måndags. Vart i Vita huset 19 gånger när jag var vicepresident där. Men han kände inte till sonens affärer. Men, och The House of Sweden där. Mm. Förresten var Donald Trump och hade lite ett rally där i Delaware. Alltså, det var så mycket konstiga saker här så det gjorde han. Alltså. Mm. Ja, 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 ja. Sådär. Jaha, och oron när Twitter då köps av ensam ägare, en ny situation för världen. Och ja, vi har aldrig haft den här typen av ja, plattformar som har nått hela världen och som ägs av en enda rik person, säger Måns Jonasson, internetexpert på Internetstiftelsen. Och som sagt, det här är vad det är nu. Och ja, det är ju liksom... Nu har de tappat greppet och det går inte att göra så mycket åt den saken. Alltså. Och ja, Musk har beskrivit sig själv som en yttrandefrihetsabsolutist och är skeptisk till moderering som innebär att meddelanden och personer tas bort från plattformen. Och ja, men den totala friheten är en utopi, så säger Britt Stakson, som är övertygad om att Musk kommer landa i att moderering och policies behövs på plattformen. Människan är alldeles för galen. Det finns särintressen, politiska intressen och en massa möjligheter att manipulera samtalen. Den sortens klimat måste man tyvärr reglera på något sätt. Den utmaningen kommer Musk fortfarande behöva brottas med. Och normalt sett så brukar man ju resonera så här i termer av att det finns en lagstiftning som ska skydda individen för olika övergrepp från andra. Så där har ju samhället sin roll att fylla. Mm. Och därför är det ju viktigt alltså att kunna lagföra vederbörande som begår de här grejerna. Och då kan man ju säga så här att det fattar ju liksom, och det var ju det som utgjorde den här käpphästen från början. Alltså att den här med anonymiteten är ju i den meningen ett funktionsmässigt hot mot yttrandefriheten. Det vill säga att man ska kunna säga vad fan som helst utan att kunna hålla till ansvar genom att man är anonym alltså. Det är ju liksom, och yttrandefriheten är ju sen då en lagstadgad rättighet som ska liksom förhindra övergrepp på individens frihet. Det ska inte vara så att först sa vi vad vi vill och sen fick vi yttrandefrihet. Det är ju liksom, det blev ju baklänges det här. Och det gäller ju liksom att komma ihåg det här nu alltså. Ja, sådär. Och ja, alla patenten som, ja, det här med Elon Musk till exempel och immaterialrätten.
Det är ju liksom en av mina värre käpphästar det också. Som han själv uttrycker det, han tycker ju att immaterialrätten är som att åka en båt liksom. Och så slänger man ut massa miner då, så båtarna bakom har lite större problem att ta sig fram. Och så kan man ju säga. Det är ju en ganska bra metafor alltså. Absolut alltså. Ja, och som sagt, det här med Ukraina-kriget, det är ju ett stort bedrägeri och ingenting annat. Det hoppas jag att alla som tittar på det här förstår nu alltså. Det är ju liksom inget, det är en teater alltså. Från början var det någonting helt annat. Man skulle alltså, ja, anfalla och plåga skiten ur Donetsk och Lugansk i den meningen. Alltså kanske Krim också då, hade man ju tänkt sig ta en sväng med. Ja. Sådär. Mm, och som hjälp till det hade man då tänkt sig lite olika piffiga små brygder och dekokter. Sådär. Mm. Det låter som, ja, vad heter han? Druiden där. Miraculix i Asterix. Ja, som sagt, det är fallet med propaganda. Det manipuleras då för att ge, ja, förmåner för specialintressen alltså. Det är ju bara som det är nu hela tiden. Och ja, vad ska vi säga? Några som tycker att det här är inte så där jättebra med Sverige och Finland i EU alltså, eller i NATO, det är ju till exempel den kroatiska presidenten nu. Nu är det ju så att var och en ser till sitt särintresse främst. Och det är ju bara det är ju så att säga ett omöjligt fundament för en militär koalition. Det är ju inte exakt skitsvårt det här nu alltså. Så. Ja, det där är ju rätt givna prylar helt enkelt. Och som sagt, det är ju en hel del oklarhet för många i den, så att säga. Det här är lite konstigt alltså. Man har en kommunals vd fälls för tennismutor även i hovrätten, alltså Dagens Juridik alltså. Och det där är lite konstigt alltså, faktiskt. Och den här chefen då för ett kommunalt bolag här, ja, som sagt, det handlar om fibernätverk alltså. Och fiberkablar, gräva ner dem där. Osök kommer vi gärna att tänka på Sveriges Calcutta alltså. Ja, eller kanske det är Bombay alltså helt enkelt. Jag vet inte när. Ja, i Norrland har vi ett i alla fall då sådär. Och mannens son har en lovande tenniskarriär och blir ny svensk mästare och så vidare. Sådär. Men hur är det egentligen med Timrå och de här grejerna och det här Skifu? Finns det inga sådana här grejer där? Jag vet ju, det var ju något snack om idrottsföreningar och mutor där alltså. Och det var krav på att man skulle stödja en viss idrottsförening. Det var inte, och på den vägen, det var inte tvätta pengar på det viset eller? Det har de väl inte gjort? Fan, vad konstigt. Ja, jag vet inte. Lite speciellt alltså. Och ja, som sagt, ja. Det är mycket märkligt. Mycket, mycket märkligt. Jaha, och ja, som sagt, de här pengarna som han har, som en inte har, det är ju vad det är. Och militärpolisen har fått nya synliga vapen. De har fått bilar som står militärpolis på. Och det är klart att när vi går med i NATO måste vi transportera de här. Ja, så att säga, om vi behöver hjälp då måste de här transporteras på något sätt. Och då kanske det kan vara blåljus och såna här grejer och sånt. Det vet man ju inte. Och vi har ju uppenbarligen kört långt mer bilar än vad militärpoliser i alla fall. Det kan man ju tänka på. Det kanske betyder någonting, jag vet inte. Om det är någonting man har planerat här eller på något vis, jag vet inte. Det är lite grann som med den här Gotlandsfärjan kan man tänka sig. Som bara ligger till sig liksom. Jaha, och vad ska vi säga? Getbert då? Getenbert. Getostenbert kanske. Och mötet kommer inte leda någonting då alltså. Och SVTs korrespondent om att träffa att Rysslands utrikesminister träffat FNs generalsekreterare. Nej, det kommer naturligtvis inte att göra. Alltså, Guterres och FN är en irrelevant spelare i det här, säger Bert Sundström. Och det kan han väl ha rätt i, så får han ha rätt någon gång i alla fall. Det kan man ju tycka. Det kan ju vara kul. Och ja, det är lite som det är. Alltså. Och som sagt,
det är så att Elon Musk har visat på den här korruptionen som finns, och det här kommer spela ut sig nu, och det kommer att bli ett jävla väsen kort sagt alltså. Och vi har då det här med Swedbank också som kommer upp med Bill Browder, Brigitte Bonnesen, Per E. Samuelsson. Han är helt säker på att åklagarens åtal kommer falla ihop som ett korthus. Är det planerat det här? Alltså har varit säkert kommit på sig? Kan det vara så? Jag vet inte, men det möjligen kan det vara det. Alltså. Jag vet inte. Sådär alltså. Jaha. Och som sagt, det här med att Twitter och Truth Social verkar ha mycket gemensamma nämnare i själva strukturen och funktionen i det här alltså. Ja. Och Trump säger att han ska inte komma tillbaka till Twitter. Nej. Men Twitter kan ju faktiskt bara släppa tillbaka hans konto. Han behöver inte skriva där då. Han kan koppla ihop dem där då. I så fall. Ja. Ja, vi får se vad det blir av det där. Vi får se vad det blir av det där. Och ja, det är massa med vapen i Ukraina, men som sagt, det har vi tagit så många gånger så det är väl inte, ja, egentligen så mycket att säga i den delen. Och vad det här bygger på i grund och botten, ja, det är det valutafinansiella systemets skick och hälsa. Då kan vi ju säga sådär. Och OSCE då, på svenska OSCE då, de glömde sina arkiv då i Mariupol alltså. Nu, det var ju synd. Och det visade sig att det var massa saker som hade hänt där som inte de vill kännas vid. Och ja, det är ju så att vi blev utlovade skydd då innan, och då räcker ju det då, så att det räcker med att skicka in ansökan så kommer det börja mullra direkt där borta. Mm. Och de måste ju faktiskt undra, han vet ju hur mycket hållhakar Sverige har på familjen och sånt. Det är ju så. Han minns tiden med Stefan Löfven och ja, John Kerry. Ja, we're not drunk yet, Mr. State Secretary Kennedy. Han är så dum, Stefan Löfven, och befolkningen är så smart. Eller? Ja. Kina utlovar fler kärnvapen helt enkelt. Eller Kim Jong-un utlovar, förlåt, inte Kina. Utan han vill ha mer kärnvapen. Vi måste rösta upp på kärnvapennational till dess att befolkningen förstår innebörden av atomvapen och så vidare. Det här har ni hört miljoner gånger alltså. Och det är den exponering som måste till nu. Det är den optik som måste skapas och så vidare. Och ja, det är ju vad det är helt enkelt. Och ja, det är ju inte mycket att be för. Alltså, Ryssland utvisar 40 diplomater. Och som sagt, man har en 120 meter lång Gotlandsfärja ligger i centrala Västervik. Och någon jävla anledning, och grannarna är inte så pigga på det där. Alltså, undrar vad man där ska göra alltså. Ja, den en sak är säker i alla fall, den är ju svår att köra, alltså, den kräver ju någon form av terminalläge alltså för att kunna användas i någon, så ja, jag vet inte. Så det verkar mest som den ska köra till Gotland om man ska vara ärlig, alltså jag vet inte. Det verkar väl sådär kanske, om det är något de ska flytta, inte fan vet jag. Men ja, whatever liksom. Och ja, vad ska vi säga mer då? Och ja, många tycker ju att det här naturligtvis är för jävligt med att vi liksom ja, under så lång tid har blivit liksom utsatta för de här övergreppen och så vidare. Men det är ju så, vi har ju oss själva att skylla. Det får vi också acceptera, och så måste vi försöka göra någonting åt det där alltså. Och vi kan liksom inte tro att det här ska kunna fortgå, för det kan inte fortgå. Det är helt omöjligt, och dessutom är det jättestora krafter i rörelse för att motverka den här situationens vidare framväxt eller framlevnad. Fortlevnad. Det är bara så.
Och det går inte att göra någonting åt det heller. Och en turkisk aktivist har dömts till livstidsfängelse. Vi tog upp det lite kort och vi skrev bara så här, nu är tiden också. Han har säkert inget med någonting att göra och han känner nog ingen annan heller, alltså den Osman Kavala. Och ja, vad ska man säga, det är ju liksom, ja, det är open society i Turkiet och så vidare, och han känner garanterat till ledningen för open society global och han vet vilka som ingår där och så vidare och så vidare, och så vidare. Det är liksom ingen idé att, nu klarar ni att nysta de här grejerna själv, alltså det är bara vad det är, kort sagt alltså. Och han var grundaren där för open society foundation i Turkiet och så vidare och så vidare, och han har då fått skulden för att ha varit med och medverkat i den här statskuppen, och det behöver man väl inte vara särskilt konspiratoriskt lagd för att inse att det kan ju ligga någonting i den delen. Och Turkiet kan sinka det här svenska medlemskapet i NATO också då. Och ja, det här med PKK då, och vad är det för någonting och vad har det blivit för någonting? Vad har det varit för någonting egentligen i det här? Och det är ju samma gamla vanliga. Så har det varit möjligt att korrumpera så har det korrumperats. Punkt. Jävla slut liksom. Ja, ja, vad ska vi säga, det där så, det är den billiga buskisen de kör nu liksom, och börjar säga att folk röker på och grejer bara från, ja, det är något fel på allting liksom, och det blir liksom en löjlighetsstämpel på allting, hela debatten håller på att spåra ur, va? Och det får ju vara så alltså, helt enkelt. Och som sagt, den här veckan har hittills dominerats av det här Twitterköpet, och ja, som sagt, det är vad det är. Och USA och Storbritannien utlovar då militär närvaro före NATO-beslut och så fort vi har skickat in en ansökan, och vad det här ska leda till då. Det, som sagt, de här 5,2 miljonerna han inte kan redovisa då. Man får väl säga att han har fått dem av någon eller vad som helst. Alltså, men ja, det kommer ju att bli ett problem med en det ena än det andra här nu för underlivsporslinet. Och om det är så att det så att säga exploderar nu, eller då när det väl är NATO-trupp här, ja, då är det ju som det är i vad som följer på det alltså. Då vill de säkert ha de där polisbilarna de också, så, och det är klart de ska ha, det är jättebra ju. Och om det framkommer då att det har varit manipulationer och interventioner i det amerikanska valet, då kan man ju säga att det blir lite annorlunda tongångar. Så kan man säga. Samtidigt måste man från Investors sida ha varit medveten om det här hur länge som helst, och man har naturligtvis förhandlat. Så är det också. För det måste man ju säga så här, att alla kan säkert inte gå loss i det där, men den som har varit mest framträdande har säkert gjort minst, så kan man ju säga. Det verkar väl rimligt. Så, och de får väl försöka sopa ihop vad som går då och ja, få köpa vigårdar och allt vad de håller på med och så vidare. Ja, det är trevligt. Med det, kära vänner, så får vi väl säga att vi har kommit rätt långt idag, och det blev ju rätt utdraget det här. Men vi ska tacka för allt ni gör, och vi hörs igen på fredag om inte det händer något dramatiskt, men jag vet inte, det kan nog inte hända så mycket större grejer nu än så här, utan att det liksom, Lars Wildräng höll en föreläsning, såg jag, så där med samma bild på en atombomb som vi använde på våran föreläsning. Jag vet inte om man ska se det som ett o, men jag har ju sagt det någon gång, alltså, den här romanen han har, men det vore dråpligt alltså, det måste jag säga. Hur ska man förklara att det här inte är så farligt på det enklaste sättet, tror jag? Hur kan det vara? Är det någon som har någon idé? Är det ett sätt som skulle kunna vara rätt bra? Faktiskt. Ja, men det lär ju visa sig, om man säger så. Och man kanske ska tänka på att det inte är uranbomber vi pratar om i det här sammanhanget när det gäller radioaktiviteten. Det är faktiskt bra att komma ihåg. Och med det, kära vänner, så får jag tillönska er en väldigt fantastisk och trevlig piglördag, så hörs vi senast på fredag.